Hey guys, it's Zara Larsson. I am backstage at the BBC Music Awards and I'm performing tonight, so don't forget to check it out. Mwah! I live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. När man hör just det där, folk fattar ju direkt. Det är superhärligt med sådana låtar där folk är så här. Den låten har förändrat mitt liv. Ditt liv, våra liv. Jag sprang hem. Lyssna på det här, mamma. Och hon bara... Zara Larsson! Mitt skivbolag fick ju kriga för USA och England. De ville ju inte släppa den. De tyckte inte den var bra. It's BBC and it's their award ceremony, so it's like super prestigious. There's a red carpet. Gotcha. And everyone will be like, oh my God. And then obviously the Daily Mail and the Sun will be Am like, I walking red carpet? yeah. Oh yeah, I am. That's the venue, just there. It's big, isn't it? Huge, yeah. Vi är i London. Det är BBC Awards ikväll. Och sen ska jag köra samma medley som jag gjorde på EMAs, vilket är hälften Lush Life, hälften Ain't My Fault. Jag är säker på att det är inte my fault. Det är jag ganska säker på. Det hoppas jag att det är. Isn't it Ain't My... No, it's would like, I would like. It's Lush Life into I would like today. They changed it. Seriously? Why haven't I... I'm so... Excuse me, I'm so... Why isn't anybody putting me on a mail chain? Who should I be mad at? Ja, och så är ännu en dag i Zara Larssons liv igång. Vi ska såklart återvända till London och BBC Music Awards. Men låt oss inte gå händelserna i förväg. Välkomna Zara Larsson. Hon har hunnit bli 19 år och nästan halva livet har hon levt i rampljuset. Men frågar man Zara själv är det där ljuset inte starkt nog. Kanske för att jag har målbilden av att vara på Beyoncé-nivå. Ja, så låter det när vi träffar Zara i replokalen sommaren 2016. Men så har det egentligen alltid låtit. Då blir nog Beyoncé, säger jag direkt. Beyoncé. Varför det? För att jag tycker hon har skön röst och är väldigt bra på scenen. Jag tycker om hennes musikstil. Alltså det går inte att vara bättre än Beyoncé. Alltså det är så här, alltså sorry men nej, alltså det går inte. Ja, Zara må ha en bit kvar men det går ändå förbannat bra. Ett tydligt sätt att mäta framgången det är att kolla statistiken på streamingtjänster som YouTube, Tidal, iTunes och inte minst branschledande Spotify. Och se där! Jag streamar ju mer än min största idol. Det är fler som streamar din musik än Beyoncés. Det är typ 6 miljoner i månaden mer. Ja, Zara har idag många stora hits. Allra störst, det är Lush Life. Än idag, några år efter att den släpptes, spelas låten fortfarande några miljoner gånger varje vecka. Alltså miljoner i veckan. När jag säger det här, då ligger den totala Spotify-siffran på 600-ish miljoner. Eller för att ge det lite perspektiv, Lush Life, den har streamats fler gånger än hela Abbas enorma låtkatalog. Ja, det är en av de allra största hitsen i Spotifys historia. Lite ironiskt med tanke på att Lush Life är låten som egentligen faktiskt inte fick släppas, men som ändå tog Zara från lovande till etablerad. Men allt det här vet vi såklart inget om våren 2015, för det är då låtens historia börjar. Zara Larsson har lyckats ta det svåra steget från barntalang till popstjärna, åtminstone i Sverige och för all del Norden. Med låtar som Uncover och Carry You Home har de gläntat lite på dörren till det internationella genombrottet. Men nu är det dags att växla upp. Jag vet inte, jag var väl bara, hur gammal var jag? 17, letade efter min singel och nya låtar till mitt album. Det var ju där jag stod liksom. Som en del i jakten på nästa hit arrangerar Zaras skivbolag 10 Music Group ett så kallat writing camp, ett låtskrivarläger. Platsen är skivbolagets studiokomplex vid Odenplan i Stockholm.
massa låtskrivare som sen bjöd in då, samlades i de här studioserna för att skriva låtar med fokus på Sara. Gör en bra låt, sa de. Det kan vara vad som helst. Bara någonting ni diggar och det ni tycker var coolt Sara skulle göra. Så. Det är en smart grej att på en vecka så har man liksom fått ihop så här 40 låtar. Sen väljer man ut om man tycker om. Så hon sprang omkring här i studiosarna och så här, kikade in i rummen och bara, hur går det här? Och just vårat rum var hon väl dock inte så mycket. Men det var du och jag och en tjej som heter Iman som blev ihopparade. Det var inget som vi hade bestämt sen innan. Iman var det första gången vi träffade. Ja, såna här läger är en ganska vanlig arbetsmetod i popvärlden. För Emanuel och Linnea som båda jobbar för Saras skivbolag är det vardagsmat. Men på lägrets 3:e dag, ja, då ska de få med sig en riktig rookie in i studion. Vill du komma till ett låtskrivarcamp? Och jag hade aldrig varit på det. Jag visste typ inte ens vad det var. Jag bara, men det är typ när man åker ut i skogen eller något. Ja, det här är artisten Iman. Med både mamma och pappa i musiksvängen har hon skrivit låtar sedan barnsben, men aldrig till någon annan än sig själv. Egentligen är hon också mest på jakt efter en producent till sina egna låtar, men tackar ändå ja till det där lägret. Jag vill ju imponera, jag vill ju göra intryck, så jag vill inte komma helt oförberedd. Och då var min mamma så här, men vi borde lyssna på lite referenser och du får en bild vad du känner att du vill bring to the table. Så vi satt här vid pianot och liksom spelade ackord och lekte fram en massa saker. Och det var liksom hooken. Så den gick verkligen så här. Ja, med den där låtskissen i bagaget tar Iman traktorn ut i skogen. Nej, snarare bussen från Kungsholmen till Odenplan. Det är mars 2015 och Iman, hon är inte bara nervös. Hon är toknervös. Och jag var ju så här, tänk om vi är den enda gruppen som inte ens lyckas skapa en låt. Tänk om vi liksom är den sämsta gruppen. Så då hade vi 2 dagar på oss. Jag, Iman och Emanuel. Ja, men vi började väl egentligen med att lyssna på grejer som vi tänkte hade varit coolt för Sara. Liksom. Alltså så här gamla 2000-talslåtar. Typ. Kelly's Trick Me, Rihanna med Ponder Replay. Vi enades i sånt så här, men tidigt 2000-tals-sound som vi bara så här, det här är så jävla fett. Vi gick igång, märkte ganska snabbt att man har ganska lika referenser kring vad man tycker är nice. Och sen hade väl hon några ackord och du började slänga upp något beat till det. Så då minns jag att jag låtsades så här, jag satt vid pianot så typ skulle jag vara lite cool. Så jag bara, kanske de här ackorden typ. Vadå? Du fejkade som att du hittade på dem i stunden? Ja, de vet inte det här än. Men jag hade ju dem. Jag hade ju gjort en låt dagen innan. De bara, ja det här känns bra. Alltså jag kan spela upp det allra första memot från den dagen liksom. Och Linnea är lite mer jazzig. Hon kommer ju från en lite mer jazzig bakgrund. Hon kom då på liksom så hon minns att hon bara Vi hade de ackorden och så här och loopade dem och så var det bara det bara kändes som att så här vi vill skriva något vardagligt. Sen ställde sig Iman vid mikrofonen och så glömde hon av hur den slutade. Så hon bara sjöng fel. Och vi bara, bra felsjunget. Yeah. Den tar vi. Och sen så bara, fett nu har vi en vers. Yes, vi har en vers liksom. Ja, det var ju lite av en fight från början. Att, så här, bara, att jag bara, men detta tror jag kan vara en refräng. Så här. Ja. Och att ni var väl inte helt med på den. Så bara, men det är nice, men det är en vers liksom. Ja, men skitbra vers liksom. Jag bara, nej. Vi måste ha en refräng som är pampig liksom. Fast det här är en refräng. Om ni kan höra det jag hör så kommer detta kunna bli fett. Typ. Och bara, okej, nu kommer den här låten suga. För just att vi hade lyssnat på typ så här, ja men, Trick Me. Vet ni vilken låt det är? My Trick Me once. Den bara så här gungar på. Och så kändes det som att det här kan bli en sån refräng som bara så här flyter på. Alltså den bara känns nice utan att behöva smälla. Linnea hade rätt. Den var liksom, den blev perfekt.
Egentligen är det andra utkastet, för första hade ingen text. Men det här är absolut första utkastet med text. Sen kom Emanuel in och bara, man kunde inte versen vara bara, Typ så satt han jätteintensivt och vi bara okej. Ja, men om vi har något melodiöst i refrängen kanske man är nice med något mer så här, lite mer monotont i versen typ. Så jag börjar vara så här. It was nice. But I'm better off without no cost. Gonna bring my own boombox and then turn it up. Jag sprang hem, satte på den på högtalarna hemma och bara lyssna på det här mamma. Och hon bara och så visste jag att vi hoppade efter att jag hade spelat och vi bara ja! Jag kände verkligen så. Jag spelar aldrig upp demos för vänner. Men den här var en sån som jag på fester typ, jag ville lyssna på en låt jag har gjort typ. Ja, låtskrivarna är väldigt nöjda. Men vad ska egentligen resten av lägret och inte minst Sara tycka? And that's that. Sen så i slutet av veckan så skulle alla spela upp sina låtar. Och jag var bara jättepirrig och bara nu ska de få höra låten. Och det är lite pirrigt att se så här. Det är ju väldigt roligt tycker jag att bara så här, se folks reaktion. Så hörde jag Lush Life och jag bara, det är den här. Så jag sa att den här vill jag göra, det här är min singel liksom. Det bara känns så här. Alla satt och bara lyssnade på den och bara... Det så ingen kunde riktigt sitta still. So stuck on you, but I gave it up. Ooh, no tricks, no bluff. I'm just better off without them cuffs. Yeah, the sun won't set on us. Yeah. Efter några smärre korrigeringar av text och arrangemang sjunger Sara in låten. Trots att hon kanske egentligen inte riktigt borde. Men på inspelningen så är jag ju dunderförkyld. Jag är verkligen täppt i näsan. Så att så här, om jag ska sjunga nog sjuk så är det så här, whatever. Då låter det precis som på skivan. En till. Så att om man lyssnar på det så hör man ju det. Det låter lite nasalt. Men så lät, jag tyckte typ att det lät lite coolt. Att det var så här, ja. Yes. Den har ingen här förut. Ja, nu går allt snabbt. Kanske lite väl snabbt. Publiken där på Gröna Lund får i alla fall vara med om något unikt. Inte nog med att Sara premiärspelar Lush Life. Det är dessutom enda gången låten framförs som den först skrevs. För om du så här långt inte riktigt känner igen din Lush Life, ja då är det inte så konstigt. För visst är det fortfarande något som saknas. Det fanns inte från början. Alltså, vi hade inte det. Men det hade inte vi. Vi hade dum, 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 dum. Jag spelar den live. När man hör just det där. Folk fattar ju direkt. Det är superhärligt med sådana låtar där folk är så här. Alltså. Men vet du vem som hittade på det? Ja, eller nej. Men vad fan. Jag är en dålig människa. Jag vet ju inte vad han heter. Det är en fransman. Så den låten som hörs nu, det är eller så här, prodden på låten som hörs nu, det är en kille som heter Frido. Som är från... Han kommer från, vet du det? Är det han som heter Frido? Eller? Frido, tack. Är det? Ja, det är han. Är det en fransman? Inte han, jag tror han var Österrike. Eller sånt. Nej. Jag tror han är från Frankrike. Okay. Är det Schweiz eller är det Österrike? Jag minns inte. Eller är det Holland? Yeah, I'm Frido, producer, songwriter, DJ from Switzerland, from Glarus, and that's my hometown. I live and work here. Right. Yeah. Welcome to Glarus. Ja men visst, Schweiz är han ju från. Fridolin Frido Walcher, en sann musikälskare som började sin karriär som hiphop-DJ. Yeah. Do you see that yellow construction crane over there? There's an old factory and that's
my place to work. That's the famous studio. No, it's really not. Ja, vi är i den lilla byn Glarus, en timma utanför Zürich, omringade av 3500 meter höga alptoppar. Glarus is famous for chocolate. Och det är alltså här som originalversionen av Lush Life landar mitt i natten våren 2015. This is it. Uppgiften är enkel, hotta upp produktionen. Men Fredo, han hör något annat, något mer. For me, the song had a little bit of a reggae island feel. I pictured like a summery song, and so I picked up the guitar that I'm not really able to play, but recorded a couple random notes with the microphone, put it in a sampler and put some effects on it. And then I imitated the rhythm from the piano on the demo, like. And then wanted to add something in between these notes. Ja, Fredo får feeling, men eftersom Saras bolag egentligen vill ha något mer likt originalet så blir det bakläxa. Både 1 och 2 och 3 och 4 gånger. And then I made another one with saxophone. And then a third and a fourth. And then this was the last. When you work on a song for a couple days, you don't know if it's getting better or worse. Ja, till slut hamnar i alla fall Fredos allra första remixversion i en bil där Sara sitter på väg till replokalen. Så att vi satt där, blastade det på högsta volym och bara... Jag var så här, fan får jag höra demon igen? Den här är ju bättre. Den är ju nice. Den här tropical house-viben. För den igen. Så bara, fan den här är ju bättre alltså. Ja, så har då Lush Life fått sin färdiga kostym. En video spelas in på nolltid. Sommaren är ju typ redan här. Låten, den måste ut. Det kändes som att hela låten och hela hur det gick till från att jag spelade in det tills att den släpptes kändes för mig i alla fall som artist väldigt smärtfritt och enkelt. Sen har jag ju hört att det var verkligen inte så. Nej, inget kunde vara mer fel. Man släpper inte bara en låt hur som helst. För med Uncovers genomslag har Sara gått och blivit lite big business. Och nu är det väldigt många som ska tycka till. Min nya singel släpps förhoppningsvis väldigt snart. Och det har att göra med massa skivbolagsgrejer som jag inte kan påverka riktigt. Vi har en video klar, låten är klar. Jag vill bara... Ja, faktum är att man från utlandet helst ser att låten inte släpps alls. Mitt skivbolag fick ju kriga för att få släppa den i Sverige för USA och England. De ville ju inte släppa den, de tyckte inte den var bra. Ja, men låt oss inte fastna i en massa branschpolitik. För Lush Life släpps och blir soundtracket till ungdomarnas stora sommar 2015. Ja, samtidigt som Sveriges fotbollsframtid, både bland killar och tjejer, vinner EM-guld så äger 17-åriga Sara Larsson topplistorna. När Lush Life hände i Sverige så kändes det så himla mäktigt. Och man liksom var inne på Sverige-topplistan och bara gud, det spelas 200 000 gånger om dagen. Så känns det så här, what? 2, 3. Sara Larsson! Jag är bara så jävla glad över att jag vann för att jag har jinxat lite för mycket inför det här. Så det hade varit sjukt jobbigt om vi inte vann. Och jag säger vi för att det är de här genierna som står bakom låten. Så var det verkligen bäst så. Ja, såna här framgångar brukar såklart också spilla över till utlandet. Men nej, utanför Skandinavien är Lush Lifes genomslag obefintligt. Internationellt är Sara Larsson lite semikänd för Uncover, inte mer. Kanske hade de då rätt trots allt, för istället är det en annan Sara-låt som börjar klättra.
sen kom Never Forget You, så hennes nästa låt med Emily Key. Jag bara, nu har vår låt varit liksom. Och då så minns jag att vi pratade om det här, Linnea och jag och Manuel, och bara, men det är inte ens, liksom, det kanske inte var en sån som funkade för alla. Den funkade här i alla fall. Den funkade här. Och då var det så här, men det var kul. Gud vad roligt. Vi trodde att den kanske kunde få 10 miljoner. Nu har den 50 liksom. Wow. Jag är skitglad över att jag fick årets låt, men jag hade varit årets låt oavsett. I alla fall om man kollar på streams. Ja, hon har fog för sin kaxighet. För med draghjälp från Never Forget You så har streamingsiffrorna för Lush Life plötsligt börjat ta fart. Från mycket till sjukt mycket. Men liksom, nu har ju de där 200 000 om dagen bytts ut till mer än 1,5 miljon gånger om dagen på världslistan istället. Om jag tyckte att Uncover var en stor hit innan så tog ju Lush Life till helt andra nivåer. Det är helt andra nivåer. Ja, mitt i vintern blir den där sommarlåten, den som inte ens skulle få släppas. En av de största låtarna i länder som Tyskland, Australien och inte minst poppens hemland. Det blir mycket stor i England. Alltså den är så här, vad var den? Topp 3? Ja, vi snackar trots allt hela 13 veckor på Englands topp 10. Det är en megahit. Och när året summeras, ja, då är Lush Life i stenhård konkurrens den 6:e största låten. Och Lush Life, ja, den öppnar också dörren för fler hits, vilket samtidigt skapar ett klassiskt ilandsproblem. Sen jag släppte min första EP eller mitt album så har det varit olika singlar i olika delar av världen. Jag har aldrig haft en singel worldwide. För ibland var det så här, okej, vart är vi nu? Vilken låt ska jag prata om? Alltså, det var väldigt förvirrande. Ja, men det där är ju ett citat som tar oss raka vägen tillbaks till framtiden. Till London och BBC Music Awards. Där Sara alltså precis fått reda på att hon ska framföra ett annat medley. I didn't know we were doing Out with Life. I thought it was Ain't My Fault. Lush Life är given, men eftersom ännu en ny Sara-låt börjat röra på sig så ska numret avslutas med den. So this is in the break between the tracks. This is when you start to rise, yeah? Go in 3, 2, 1, up you go. I didn't know that I could want you so deep. I would like... Ja, om några timmar är det direktsänd gala med miljontals tv-tittare. Nu är det mycket som måste klaffa. You have to wait, you can step off it, yeah, exactly. One with the red light on now, that's your close-up, so stare down that the whole time. I'm kind of looking for... No, so you don't worry about that, just perform it to the crowd. It's just so that I want it to look like, you don't see them until it's this way, and then she's like... I'm ready whenever you guys are ready. Nu ska vi bara repa, gå igenom om igen tills det känns bra. Jag önskar vi hade längre än en timme på oss att öva. Eftersom jag inte visste om att vi skulle göra den här låten ens. Men Lush Life, den är liksom... Lush Life kan den kan jag sjunga baklänges i sömnen. Standing by, Simon. So what are you guys doing? We're in fans. Slash dancers. Fans she had to buy or are... No, we're fans for real. Yeah. We love Zara. But we are getting paid too. Det spelar liksom ingen roll hur många gånger jag kör den. Jag känner alltid att jag får extra energi av en sån låt som alla kan. Ja, i England fick man verkligen äta upp sitt originalbeslut att inte släppa Lush Life. Men hur gick det då i USA? Ett av Saras stora mål är ju att toppa hitlistornas lista, amerikanska Billboard Hot 100. När vi träffar Sara i replokalen sommaren 2016 är i alla fall förväntningarna stora. Ja! Den har vi. Jag vet att de kommer pusha för Lush Life nu och att de ångrar sig bittert för att de inte gjorde det förra året. För de sa, nej, vi vill inte ha den här. Ja, men typ. Men det är ju erkänt att så här, vi missade tåget. Men jag hoppas att de inte har missat det helt. Please welcome Zara Larsson!
Jo, faktum är att tåget har gått. För trots att Sara hälsar på hos Jimmy Fallon så gör Lush Life inget större väsen av sig. I USA är det där och då istället Never Forget You som är den stora Sara-hitten. Oh, it's boiling in here now. Woo! Du är liksom inte besviken på vad som hände? Nej, gud, jag kan inte vara besviken. Det är det jag känner. Jag tycker det har gått otroligt bra trots att radio inte hoppade på låten i USA. Nu gjorde de inte det. Spelade det någon roll? Nej, det tycker jag inte. Jag tycker inte det. För att det gick ju så bra ändå. Och jag tycker verkligen att 2016 och Lush Life var bästa vänner. Hey guys, it's me, Zara. I am on the red carpet for tonight. I'm really excited to be performing. Check it out. Lush Life is one of the top 10 best-selling songs of the year in the UK. Crazy. Like, that's mad, right? Yeah, it really is mad. Lush Life is the soundtrack to my life. It's my favourite song. Thank you so much. Honestly, maybe even beats the Beatles. I tell you what, every time I turn the radio on, your song is on. Right? So that's why we all know your songs. And your English is incredible. Zara, how are you? Hey, I'm very good. How are you? You're good. You look absolutely divine tonight. So do you. Thank you. What are you wearing? I just think, you know, when you can create an incredible magic pop tune that everyone cannot get out of their head, you have got something special, and it's obviously happening with Zara Larsson, isn't it? The last year has been a whirlwind for you. Describe what it's been like. Now when I think of all the things I've done so far this year, it's been incredible. And it's crazy that it's only been a year. Have you done an interview, apart from this one, that you didn't want to do, but you just had to? I don't really hate interviews because I love to talk. What's the naughtiest thing you've got caught doing? But some things are just not really fun. Describe your year with your face, creating an emoji. Oh, I love it. You know what I mean? What's your favourite colour? Känns det lite som att du ska stänga Lush Life-era nu? Och Ja, för mig är den lite så här, okej, that was fun, men nu går vi vidare. Right, we're gonna let her switch off now. Give her a break. Så absolut att jag är förbi den låten mentalt, men sen så vet jag att den kommer ju komma tillbaka i varenda liveset jag gör. I'ma dance my heart out till the dawn. Precis som Beyoncés Crazy in Love, alltså det var ju hennes stora hit. Jag kanske också förhoppningsvis får en Billboard-etta eller ettor, och då kanske den hamnar lite i skymundan, men just nu är det min stora låt. Yeah! Vad händer nu då? Nu ska vi gå och köra. You ready? Please welcome to the stage one of the biggest breakthrough acts of 2016, Zara Larsson. It was a crush. Now I might wanna say too much, but that's all it was, so I gave it up. Jag vill ju stå på en utsåld stadiumturné, alltså sälja multiplatinum, album, ligga etta på Billboard och bara att folk kommer och tittar på det. Ibland känns det som att jag är menad till att jag är här, faktiskt. Ja, vi kan i alla fall konstatera att veckan efter framförandet i London klättrar I Would Like upp till andra platsen i England, och sedan dess har hon öst på med fler hits. Saras karriär, den har bara börjat. Until I saw you with someone who's not me. Just taking me there. It's taking me there.